I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one. Woho! Det är en ny dag. En ny dag i LA. Jag vet inte varför jag får all energi från. Jag har ändå varit och hajkat i morse. Jag gick fan själv upp snabbt som rack. Kanske sprang upp för det där jäkla berget. Nu ska jag och min granne Rut åka till. Alltså det är lite så här att jag måste sitta så här för att det är så jävla ljust. Men vi ska i alla fall åka till Earth Café, vilket är mitt favoritcafé. Men det har jag redan sagt, så att ni bryr er inte. Ingen bryr sig, men jag vill säga det ändå. Det är så planen ser ut. Ikväll så är det så att Emma är host på en nattklubb. Så vi alla tjejer ska gå ut ikväll tillsammans. Så alla grannar på övervåningen. Och sen så har vi och alltså mina roommates och några andra tjejkompisar som inte bor här. Alltså jag ber om ursäkt, men alltså jag måste typ sitta så här. Det är jätteljus för mina ögon och jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt saken. Jag ska göra en skolblogg, men jag tänkte att jag väntar tills det verkligen är, alltså att jag har kommit in i lite mer och att det är jättefint väder, så att ni, alltså så att ni ska få rätt bild av mitt college och inte ser det som en grå och tråkig plats, för det tycker jag inte att det förtjänar faktiskt. Så det får bli lite så här, men jag tror inte att ni klagar. Jag tror att ni kommer gilla mig ändå. Eller hur? I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. Nu är vi på, vad heter det här? The Road to Hollywood. Det här ligger liksom typ 5 minuter från där vi bor, så det är jätteskönt. I wanna burn all the bridges between us. Ja, vår tvättmaskin är lite konstig, så den äter upp alla trosor, så det är hål i alla våra trosor, det är jättekonstigt. Let's go. Har du nyckel? Nej. Men min nyckel låg precis där. Nej, jag har inte. Du har tagit den? Nej, jag har inte tagit den. Tog jag den? Jag tog den. Hej då, lägenheten! Ja, nu är vi i bilen. Vi ska åka till The Butcher, The Baker, The Cappuccino Maker. Jag har faktiskt aldrig varit där, men jag tror att det ska vara väldigt bra. Det ser väldigt bra ut. Killen jag dejtade förut tog med alla sina tjejer, men inte mig. True story though. True story. Han tog aldrig med mig dit, men han tog med alla sina andra 4 tjejer, svenska. Så nu vill jag också bli en av... Gud, så kom. Nej, vi ska faktiskt åka dit. Because we're strong independent woman. And I don't need no man. She has a man, yeah. But not me. Vad var det där? Vet du vad det är? Nej. Vad är det? Det är när man rensar tarmarna med kaffe. Va? Från andra hållet. Har de kaffe i min rumpa? Ja. Nej. Det var inte sant. Jag läste det på en sån här hippieblogg. Enigma coffee, är du säker? Nej, jag vet inte, du ville bara inte få något kul, eller hur? Jävla mytoman. Jag sitter inte på värsta historien. Men det kan nog vara så. Enigma, det såg ju skitfräscht ut där inne. Enigma. Exakt, de måste ställa det sig istället. Du, det räknas som ett café, så det är väldigt skam om de bara, välkommen på tarmsköljning när man ska åka dit med sin typ svärmor eller något. Titta, det här jag menar, man bara ska filma så här. Det går inte, hade jag haft en pinne så hade den bara... Men mums. Okej, nu när jag vloggar så håller Stina på att ta Instagram bild tror jag. Och här är Stinas pancakes. Och jag beställde broccoli. Vad bra vi har. Jag fick lite ångest när att inte jag tog pannkakorna. Vi kan dela lite. De stod lite godare. Ska vi köra en varsin? Ja. Så delar vi lite. Delar vi. Det här var ju hur mycket som helst. Men titta en sista titt på min latte innan jag dyker upp den. Okej, hej. Jag kan väl erkänna lite att mitt vloggande, alltså, oj, alltså kameran skakar lite för att jag har ställt upp den på typ 3 olika ljusstakar, så fort jag typ rör mig så rör sig kameran. Men jag vet inte vad jag ska säga. Vloggandet har väl inte riktigt varit så himla tipptopp. Jag har väl typ känt så här att
jag skulle filma min första dag i skolan. Det var världens sämsta väder. Alltså det spöregnade, allting var grått, allting var tråkigt. Jag vill ändå ge typ en bild av så som jag faktiskt uppfattar. Och nu är det ju faktiskt vinter här och jag kände typ att nej, den här vloggen vart ju inget kul. Så därför har väl jag typ inte valt att lägga ut den vloggen, utan jag vill faktiskt vänta. Sen så har jag börjat vlogga och sen så har det typ hänt grejer, eller vi har inte gjort det som blev planerat. Jag har legat inne i sängen. Alltså jag känner typ inte att det är någonting jag vill lägga upp. Jag har bestämt mig att jag ska ta tag i det här igen, men jag kommer nog göra lite mer varierat. Alltså så att det inte bara blir vlogg och vlogg och vlogg och vlogg. Och när jag har sett den här lägenheten, när jag har sett min balkong, när jag har sett mitt kök, alltså när jag har sett allting. Så att jag tänker såhär, jag har fattat att ni inte vill se samma sak en gång till. Vem vill det? Alltså jag själv skulle ju bara kill me. Men därför har det varit lite, alltså jag har typ behövt sitta ner och typ försöka strukturera upp typ hur jag vill att det ska vara. Och nu vet jag hur jag vill att det ska vara. För jag tycker inte själv att det är speciellt kul att bara kolla på samma sak varje jävla dag. Men, let's do this. Det kanske blir lite hopp nu i den här vloggen. För nu känner jag typ såhär, okej, jag får bara lägga ut den här, lägga ut en liten förklaring, lägga ut en liten brunch. Ja, det blir bra. Det blir nog bra till slut. Så, därför, det var bara en liten quick update. Men på lördag så ska jag spela in min första challenge. Jag ska i alla fall berätta något lite kul. Det är att vi har fått en inbjudan till Coachella. Där vi kommer bo i ett hus. Ett nice hus. Och jag och mina roommates och våra grannar där uppe, vi planerar även en resa till Mexiko under spring break. Så det är väldigt mycket kul inplanerat nu. Så att det här kommer bli skitkul. Alltså jag, det kommer bli så jävla kul. Det kommer bli skit. Jätteroligt. Det var bara det. Alltså jag babblar så mycket så att jag vet inte ens vad själv jag babblar om. Och jag sitter som Quasimodo så här bara för att ni typ ska se mig. Men det är bara för att sitter jag normalt. Alltså om jag skulle sitta, då skulle jag sitta så här. Men så därför sitter jag så här. Nu kommer grannen. Där fick ni en liten quickest update. Och sen så är det väldigt många av er som har skrivit mig på Instagram. Som ska börja hit till hösten. Och därför känner jag också liksom att herregud, ni vill inte se det här, för det här kommer inte ni behöva uppleva när ni är här under nästa halvår. Utan det är verkligen bara nu, de här månaderna. Men det har faktiskt blivit mycket bättre väder. Så det har faktiskt varit väldigt varmt. Nu var vi ute hela helgen så att man mådde inte så bra och kunde inte sola. Och så därför att man mådde väldigt, väldigt dåligt. Let's do this, mother. Can't let you go. Lord knows that I've tried to.